en sketch. Och om ni har svårt att höra oss så kan ni bara ropa högre, så pratar vi högre. Ja, nu kör vi. Ja, kör vi. Hej. Hej. Det är du som är Karina. Ja, ja precis. Hej. Hej, det är du som är Sickan. Ja, Sickan eller ja. Svavel. Ja, Svavel. Ja, eller alltså jag heter Svavel egentligen, men jag kallas Sickan. Okej. Okay. Jag använder Sickan i den gruppen. Ja, precis. Men, jag tänkte precis att det var... Men Sickan eller Svavel går bra. Sickan eller Svavel. Ja, det var bra. Ja, jag tänkte beställa öl, vill du ha en? Ja, lite grann. Jag sätter med sig ner. Du, är det isländskt eller polskt eller så? Eller? Jaha, nu tog jag på en vanlig tanken. Vill du ha något annat? Eller? Nej, det var inte öl. Jag tänkte på ditt, alltså ditt namn där jag var. Aha, mitt namn? Nej. Alltså, mina föräldrar är från Göteborg. Knappt lämnat Majorna hela sitt liv. Så att, jag fattar. Men, var skål du? För Göteborg. Ja, jag är från också från Göteborg. Ja, skål för det. Jag växte upp i Johanneberg, så gullig medelklassidyll. Yes. Men du, hur stavar du? Som det låter. S-V-A-V-E-N. Svaven. Ja, precis som det låter. Ja. Så, som grundämne svaven. Typ, ja, eller? Ja, just det. Ja. Eller vad det jag tänker på. Ja. Har du förresten varit på, alltså man gör så mys i takterrass här, det är jättetrevligt. Jag tror att det kanske är lite kallt att sitta där, men det är... Ja, nej jag har varit här ett par gånger skulle jag säga. Men inte på sommaren så att... Jag har inte sett någon takterrass tyvärr. Nej, inte än. Men du döptes du till det? Alltså förlåt, nej. Nej, eller förlåt. Alltså, det var typ såhär... Jo men jag är döpt till Svavel, men jag kallas Sickan. Eller alltså, kallas så här, jag är liksom inte döpt i kyrkan. Nej. Alltså mina föräldrar är inte religiösa något, men jag fick det namnet. Förlåt, det känns som att... Tycker du det är obehagligt att jag använder annat i dejtingappen? På appen? Ja, ska jag mena att jag menar verkligen inte att utge mig. Nej, hoppas att jag ser ut som på bilderna. Nej, det är verkligen inte. Nej. Du ser precis ut som på bilderna. Det är inte. Gud, nu får jag så här. Gud, förlåt. Alltså, jag tror att jag bara... Fast, jag är lite nervös, helt ärligt. Jag brukar inte gå på Tinder-dejter, liksom. Nej, okay. Så att, förlåt att jag liksom... Jag får såna här hang-ups och bara... Så förlåt mig. Skål. Alltså, skål för att vi... Kan du inte berätta lite, alltså, berätta lite mer om dig själv, vad jobbar du med? Så här. Ja, men nu är jag sedan ett år tillbaka lektor på Chalmers i kemi, experimentell kemi. Experimentell kemi? Ja, men det är ju lite kul då ju. Alltså, det var ju... Ja, men jag lyssnade passande. Ja, det var inte... Alltså. Jag känner verkligen att det passar mig. Ja, det låter lite töntigt, men jag känner att jag hittar mitt kall liksom. Ja, det är ju jättebra. Blir klar med min avhandling för ett år sedan och nu visar jag på basåret. Ja, kul. Vad roligt. Vad är du jobbar med? Jag är faktiskt också lärare, men i mellanstadiet. Så jag undervisar en klass 11-åringar just nu. Det är mycket TikTok och du vet så här. Vi ska lite pranka varandra och filma på TikTok och Instagram. Så att det är ganska mycket, apropå pranks by the way, är det liksom, jag har hört att Chalmers är ganska så, chalmerister, de är ganska, ja. Med typ så här ordvitsar och sånt, ja, de är ganska roliga. Jag tänker det måste ju vara alltså, roligt liksom att jobba där och så, med ja. Chalmerister tänker jag. Alltså, ja, det ja, det är ett speciellt gäng. Liksom, jag tänker liksom med kemi och namn. Någon typ sådana grejer som jag måste vara självklart. Jag har fått alltså min handledare när jag skrev uppsatsen. Hon heter faktiskt Asta Torkelsson. Alltså Asta till som Astat, grundaren Astat. Ah.
Så jag kallar ju bara henne för Astatis. Ah, liksom. Just det. Det är mycket så att ska vi ta ett järn? Ja, ah, den är ju... den var ju bra. Ja, nej men precis. Ja. Men inte... Men mellanstadiet. Ja, det är roligt. Ja, det är jobbigt också. Ja. Men det är så här... Du, förresten, har du, hur ser det ut med din familj? Så, har du någon syskon? Vad gör dina föräldrar? Så? Jag har en storebror, fosterfar, som jobbar på Stenarna. Nej, känner du mig? Nej, men gud förlåt. Alltså, jag känner ingen som heter Fröster. Det var ingen. Hur ska jag fråga här? Hur tänkte jag själva typ med namn och så? Eller så, det är en framfrusen fråga. Nej, jag var alltså, väldigt nyfiken för att jag liksom tänker vara med. Jag tror liksom att när de gifte sig så var det nog så här, ja men det var standard att kvinnan tog mannens namn. Så att då blev det Benediktsson. Fast min mamma hade von Leijon innan de som är lite mer speciellt kanske. Men, okay. Och då har de funderat på hur vi ska göra om det blir giftermål eller? Nej, det var nog inte det jag tänkte. Från Leijon då? Ja, hon måste ju nu. Hon skriver lite grann. Hon har väl fortfarande sitt flicknamn. Hon skriver ibland Mina från Leijon. Ja, fast hon heter ju Aluminium Benediktsson. Bra, men alltså det är jätteroligt. Men det blir Nej, det är hon mamma. Hon heter ju inte Jo, varför skulle du? Men det kan ju inte vara förlåt mig nu att jag är jättesär, men det kan ju heta fosfor, svavel, aluminium. Vad heter din pappa? Guld? Varför skulle min pappa heta guld? Ja, men jag tänkte alltså. Han heter Kolt Bennen. Jag fattar, och när jag släckte mina år så är det såhär. Vad var det som, det är såhär fosfor bara, ja men vad är det som, är det någon som har fjärtat eller? Och någon annan bara, nej det är svavel, det är bara svavel. Eller det var... Det var driv eller? Förlåt, jag bara... Gud, nej, när du sa släktmiddag så bara kom jag att tänka på den senaste... Vår senaste släktmiddag som... Fan, nu känner jag... Nej, det är ingen fara. Nu känner jag att jag blir jättepersonlig här direkt. Nej, det är ingen fara. Min kusin gick bort. En väldigt tragisk olycka. Och det var senast vi såg hela släkten. Och min moster Platina höll ett tal där hon... anklagade stora delar av familjen för olika saker och det var... Jag bara saknar min kusin så himla mycket. Gud, nu får jag såhär... Förlåt att jag stångade så himla i fot. Förlåt att jag också såhär... Gud, jag bara... Min kusin, var det en olycka eller? Ja, jag vet inte ens... Jag beklagar verkligen. Jag visste inte det. Nej, klart. Vad hette han? Eller vad hette den? John. Stackars John. Nej, det var bara skratta nu. Nej, det var inte. Det är bara att det är så himla hemskt typ och det var så här. Jag min kusin jag gick bort i en tragisk olycka. Gud vad hemskt. Gud vad hemskt. Förlåt, jag måste gå in. Jag får så ont i hjärtat bara från mig. Jag tar notan, ingen fara. Förlåt mig, det var jätte hemskt verkligen. Det var att jag också har en kusin som har varit med om någonting så jag måste... Men då har vi det gemensamt. Vi kan ses en annan gång kanske, jag har en bra tur. Karina!